here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head. God morgon, god morgon! Åh, vilken härlig och underbar tisdag man vaknade upp till. Jag har typ sagt hela veckan att det ska vara mulet idag, men man vaknade upp till strålande sol. Uff. Klockan har precis slagit 10. Vi har ätit frukost, tagit en promenad. Jag har bytt om till träningskläder, för jag ska nämligen träna med Joanna idag. Jag tror faktiskt inte jag nämnt det på min YouTube, att jag har startat en podd som heter After Workout-podden. Och den har jag tillsammans med Joanna Svicka, som också är liksom lite träningsprofil, men också gillar mode. Jag skulle säga att hon är en äldre version av mig själv. Så det är väldigt kul. Så tillsammans så har vi After Workout-podden, där vi pratar om allt man kan tänkas prata om i omklädningsrummet efter ett träningspass. Nu har vi släppt 3 eller 4 avsnitt, men vi har pratat om våra bästa träningsminnen, hur man tar sig ur sin comfort zone. Vi har pratat om prestationsångest, varför vi tränar. Ja, en blandad kompott helt enkelt. Jag tycker faktiskt att det har saknats en sån här träningspodd inom, ja men poddvärlden, som liksom pratar om träning på ett väldigt så här avslappnat och inkluderat sätt. För oftast när det gäller träningspoddar så är det väldigt att man måste vara insatt i träning och liksom lite så här nördig. Men jag tror att vem som helst egentligen kan lyssna på vår podd och kanske lära sig någonting. Jag kan länka den nere i beskrivningen. Men nu så tänkte jag addera lite smink till det här ansiktet. Så vi ses efter det. Voila! Så här ser man ut med lite smink på. Klockan är snart 11 och jag står lite så här i valet och kvalet om jag ska äta lunch nu eller om jag kanske ska ta ett mellis, för att Robert kommer hem väldigt sent ikväll, och om jag äter lunch nu vid 11 så blir det ett väldigt stort glapp mellan lunch och middag. Det är fan inte lätt alltså. Men jag tror att det är smartast om jag tar ett mellis nu, sen lunch, sen träning, sen ett mellis igen kanske, och sen middag. Vad säger vi om det? Och vad passar då inte bättre av att den här videon är i samarbete med ProPad, som tillsammans med Funlight har släppt en sprillans ny nyhet som de kallar kvarshake. Så att så här ser alltså kvarshaken ut. Så det finns 2 smaker, pink lemonade och mandarin madness. Och min personliga favorit är pink lemonade, men jag skulle säga att båda är galet goda. De är färgstarka, krämiga och smakrikare än någonsin. Den här kvarshaken är givetvis laktosfri, vilket är perfekt för mig som är laktosintolerant. Plus att den innehåller 20 gram protein och är tillverkad helt utan tillsatt socker. Så jag skulle säga att den är perfekt som mellanmål mellan de stora måltiderna, eftersom att den är enkel att ta med sig i väskan. Om den är oöppnad så behöver den inte kylas, men annars en öppnad förpackning ska vara i kylen. Men så att den är perfekt att ta i väskan, on the go, mellan träningspass, mellan möten, när som helst, om man bara vill få i sig ett mellis helt enkelt. Speciellt för mig som tränar mycket och aldrig vill gå på tom mage, så är de här ett perfekt komplement mellan de, som sagt, lite större måltiderna. Eftersom det är lättillgängligt, det är liksom bara att ha det i väskan och dricka helt enkelt. Någonting som är otroligt roligt är att ProPad i och med den här lanseringen har lanserat en swish-kampanj där du har möjligheten att swisha en kompis, familjemedlem, vad det nu är, så kan du swisha en kvarshake. För alla känner ju någon som kanske föredrar att sova lite längre på morgonen och då istället skippa frukosten, vilket inte alls är bra. Så då kan du helt enkelt överraska den personen med en kvarshake, så att den slipper starta sin dag på tom mage. För vi alla vet att det slutar aldrig gott. Eller en vän som kanske glömt packa ner mellis. Då vet du, då kan du alltid överraska med att swisha en kvarshake. Så lovar jag dig att de kommer bli väldigt glada. Och det roliga slutar inte här, utan ProPad kommer bjuda på de 100 första kvarshakerna som swishas
varje dag. Så att om du är en morgonmänniska som jag är, så rekommenderar jag dig att gå in och swisha en kvartshake redan när du vaknar. För då kanske du har möjligheten att vara bland de 100 första som swishar. Och då är det alltså gratis för dig att swisha en kvartshake till en vän. Alltså gratis att göra en vän glad. Det är inte illa, ska jag säga. Så jag vill med det här uppmana er att spana in länken i min beskrivning. För genom den så kan ni swisha en kvartshake till en kompis, eller helt enkelt testa på de här nya smakerna. Som sagt, den här är min favorit, men den här är också otroligt god. Den här är liksom typ uppdrucken, men den här ska jag häva i mig nu, tänkte jag. Perfekt med proteinet också, nu i och med att jag ska träna idag. Alltså jag har senastiden haft väldigt lugnt, men nu helt från ingenstans så fick jag plötsligt 1 miljard grejer att göra, vilket är såklart jättekul och som jag är jättetacksam för. What a fuck? Men alltså det har resulterat i att jag typ blivit så här handlingsförlamad. Jag har såhär 1000 mejl att svara på, men jag orkar liksom inte bara ta tag i det. Men nu bestämde jag mig att fan, nu tar vi tag i det här. Så nu gör jag lite kaffe. Jag har ställt ut min köksstol på balkongen, för vi har fortfarande inga utemöbler. Och så ska jag sätta mig där med en filt, min dator, och bara göra det. Jag har sov på min balkong från 9 till ungefär 16. Under sommaren i alla fall. Oh. Och så blir det så varmt så det är vindstilla här. Livets liv. Det jobbigaste är dock när man ska jobba, att man liksom inte ser det man skriver när det är sol. Frankie, det är kanske 5 sekunder. Då lyckas hon vänta ner hela de fina växter. Nej, men gud. Hallå på er sammans och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det är fredag. Älskar ni alltså. Det luktar. Och älskar att kolla YouTube när jag äter. Dagens lunch är serverad. Matlåda i vanlig ordning. Jag måste säga att jag älskar matlådor bara för att det är så himla lättillgängligt. Man kan äta när man är hungrig. Mm. Man ska inte underskatta matlådor alltså. Men gud. Alltså ibland när jag dricker för mycket koffein. När jag druckit en kopp kaffe i morse, en energidricka och en till kopp kaffe. Då kan jag typ få motsatt effekt. Så nu känner jag mig helt plötsligt jättetrött. Det har blivit lite molnigt, lite blåsigt. Och jag är nu på väg till gymmet. Jag förbereder allting hemma för Frankies. Nu själv hemma. Och jag ska som sagt möta upp Joanna. Så ska vi träna tillsammans. Och jag har faktiskt ingen aning om vad vi ska göra. Så att det blir väl spännande. Antingen har hon kokat ihop någonting roligt. Eller så beslutar vi oss på plats. Hello, hello. Gjorde 5 varv, 1 minuts jobb. Det var armhävningar, det var ski urge, det var hollow rocks. Det var slam balls, det var armhävningar, snatch, allt liksom. Ja, det var jobbigt. Ja, det var jobbigt. Nu är vi, nu är vi klara. Klockan bara springer iväg. Den är närmare 5:30 och ja, jag har duschat, gjort lite tan revel och nu så ska jag ta tag i storstädningen. Nej, men jag kom hem och huset luktar, man bara, då bor i en liten lägenhet. Nej, men lägenheten luktar unket. Så det är bara fram med dammsugaren, ut med soporna, skura, skrubba, allt vad det heter. Sen ska jag handla, laga mat. Men vad väntar vi på? Det är väl bara att sätta igång. Man har fått ett nytt ben. Det luktar så jävla äckligt. Det är kanske det som luktar unket. Det är någonting här inne som bara så här så fräter i näsan. Ja, jag hoppas att det är soporna. För att om det inte är soporna så vet jag typ inte vad jag gör. För att jag är så här så känslig mot lukter. Ah, ja. Dammsugaren står redan framme och väntar. Så nu kör vi, Frankie. Ska jag dammsuga? Hon
lämna sitt ben. Gått och handlat, ska packa upp dem nu. Det tog sin lilla tid. Klockan är 7. Jag är brålhungrig. Ikväll så blir det couscous-sallad med kyckling. Ligger vi här, mätta och belåtna, eller hur Frankie? Vad tog du Robert vägen? Hello? Robert hoppade nyss in i duschen. Vi kollar på något program på TV4. Klockan är 8:30. Och vi ska gå och lägga oss nu. Fort Robert har kommit ut ur duschen ska jag in och borsta tänderna. Och sen går vi liksom och lägger oss. Vi somnar liksom senast 9 på vardagar, vilket jag tycker är otroligt skönt. Det är lite mindre skönt på helgerna med tanke på att jag har svårt att ställa om. Så att jag vaknar fortfarande otroligt tidigt på helgerna och går och lägger mig tidigt. Men ja, det är väl den smällen man får ta helt enkelt. Men jag vill bara påminna om att spana in länken i min beskrivning så att ni kan swisha en kvarshake till en vän, eller faktiskt hålla utkik efter kvarshaken i er matbutik. Ni måste i alla fall testa, för de är grymt goda. Tack för att ni kollade den här videon. Glöm inte prenumerera på kanalen så att ni får en notis så fort jag lagt upp en ny video. Puss och kram.